Vi ska ta och locka hit Lasse Granqvist, för det är dags för nya sportsnackisar också från OS som är på andra sidan jordklotet. Vi har ju lite glädjebilder också från igår som man ändå kan suga på ganska länge, eller hur, Tilde? Ja, men verkligen. Stinas guld, Stina Nilssons guld. Det tar vi med oss i hjärtat hela dagen, men vad har du spanat in? Och Charlotte Kalla kommer imorgon. Ja. Folk undrar när kommer nästa guld. Ja, det är tid som heter fristil, så det är Charlotte Kalla imorgon. Känner du någon guldvittring nu då? Ja, det hade vi hoppats på för Frida Hansdotter. Vi har pratat om det hela morgonen, men det är inställt. Ja. Eller förlåt, uppskjutet. Ja. Så nu kommer programmet i rätt ordning igen. För de sköt ju om upp storslalom först. Yes. Och nu slalom. Så nu blir det rätt, fast försenat bara det. Mm. Hoppas att hon lyckas hålla andan upp ändå. Ja, men det börjar bli irriterat nu bland en hel del utsända av kollegor till oss. Journalister börjar tycka att vad är det för blåshåll det här? Hur kan man lägga mästerskapet här? Lag Hasselborg, curling, damer. Curlingen börjar för både herrar och damer idag. Och det går bra mot Danmark. Klar ledning 7-1. Det är lite uttalande från laget direkt i inledningen. Att tror senaste siffran är 7-3. Är det 7-3? Ja. Det går sämre och sämre. Alltså. Det händer grejer hela tiden. Men det ser i alla fall ljust ut för lag Hasselborg. Lag Edina har vunnit sin första match också mot Danmark. De vann med 9-5. Kommer mot Sydkorea vid lunchtid för att fortsätta tävlandet i curling. När de väl kommer igång så curlar de ju hela dagarna. Mm. Så det är fullt ös. Är de uthålliga? Här. Nu ska jag få läsa innantill här på namnet på detta nordkoreanska konståkningspar. De heter Ryom Tae-ok och Kim Yoo-sik. Nordkorea har ju med sin egen hejaklack. De höll igång under det att de tävlade med det obligatoriska programmet. De avancerade, gick vidare, gjorde ett kanonåk, detta nordkoreanska par, och fick enorma ovationer också från den sydkoreanska publiken. Mm. Som kastade in kramdjur och annat till dem och hade enligt uppgift hållit upp en banderoll där det stod åk för återförening. Ah. Så det är ju lite styrka i det spända läget som är på koreanska halvön såklart, men att idrotten kan bidra på detta sättet är ju faktiskt en notering. Ja, är det något vi har lärt oss genom åren så är det är ju att OS och politik går hand i hand, ska inte göra det, men det gör det. Det gör det. Valentine's Day, alla hjärtans dag. Ja. Mm. Detta är Alexa och Chris Knierim, USA. De är gifta. Och åker tillsammans. Det tycker jag var en liten avslutningsreplik från OS. Ja, men gud vad så fint. Alla hjärtans dag kan ju vara viktigt för dem. I morse var de med i natt och fick en bronspeng i lagtävlingen. Det ska vi gratulera dem till. Ja, sen kan man ju undra över hur snacket går hemma när de har varit och tränat och har synpunkter och åsikter på varandras sätt att hantera paråkningen. Men man kan väl tänka sig att de enligt uppgift i alla fall hemma pratar om annat än konståkning. Men vet du vad jag fick höra en gång? Att par som tränar ihop håller ihop. Ja. Har jag hört. Ja. Fast det var i och för sig på ett gym. Det ser så ut i och för sig. Ja. Det ser så ut i vad roligt, vad fint. Hoppas att det funkar. Ja, det gör det ju uppenbarligen. Sen vill jag bara nämna, vi är på is i det här sammanhanget också. För mig så kommer ju olympiska spelen igång lite mera nu. Vi har ju ishockeyn på väg. Damkronorna står inför kvartsfinal mot Finland eller Ryssland. Mm. Och svenska herrarna kommer in i turneringen också imorgon. Men herrturneringen börjar redan senare idag. Mm. Så OS kommer bara bli bättre och bättre från nu. Härligt.